öppnat där munnen så så blir det järlagt det. Det blir utan vänna på pottstyr nu vet du. Så det som det är kvällt innan. Nej du, jag säger bara till att hade vi skaffat Ríkisfelagsskapurin så kommer vi dånga vi. Till Ríkisfelagsskapurin skapet som landet uppe. Jag säger bara kvä se att här, kvä se att här om vi köter grunden, den danska grunden till att bjarga honom. Kvä säger Högni Höjdel? Fruka mun? Nej. Halt det ikke til Ríkisfelagsskapurin. Vi pura vois rúti. At hendi te at ein rymtar steinar datt niður í fyrjar. Ja men så kom Ríkisfelagsskapurin og skoppa enda steinar na hundan og til. Vi hava Ríkisfelagsskapurin at halda okkum til tíð. Vi rá på eit langt lívi fyrir Ríkisfelagsskapurin. Ríkisfelagsskapurin langt lívi. Hurra! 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 Nu mot ändan så tackar vi att sända en hjärtans tack till ABC-samgångarna. Utan ABC-samgångarna så har vi ett störst noll. Vi ser bara nejars vid som har pengar och i Eikbanka. För här har vi utan ABC-samgångarna. Vi förresten råpar ett land i livet för i ABC-samgångarna dit. ABC-samgångar land i livet! Hurra! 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 Hurra!